Karlsson, grattis till första tre poängen. Ja, det känns skönt. Det var satt långt inne här, men jag tyckte vi krigade på här i 60 minuter idag och ville verkligen vinna den här matchen. Jag tycker det är vi som står för allting där ute idag, utan vi möter ett lag som är väldigt konsekvent i allt vad de gör. Men det är tufft att komma igenom, men huvudsaken vi vinner, och det är kvitt om det är ett mål eller om det är flera, det är tre poäng. Och gör det målet med 6-7 minuter kvar här och sen är det spänt. Ja, men det blir det också när vi får en utvisning här också. Vi får spela box, men de gör ju fantastiskt. De krigar hela tiden, men det kändes redan före matchen att det här var ett gäng som verkligen ville vinna match idag. Är det killar som du vill lyfta fram extra idag? Nej, jag vill lyfta fram hela laget idag. Det är en krigarinställning från Salak ända fram till sista utespelare. Så att hela laget ska ha en jätteeloge. Det har nu släpper mycket från axlarna. Ja, det känns som att det var här som behövdes att få den här tre poängen här, så få lite luft under vingarna. Ja, men så är det ju. Och vi har ju spelat bra ishockey även några matcher tidigare, men inte fått den här tre poängen. Idag spelar vi bra ishockey och ett noggrant spel där ute. Det är vi väldigt jobbiga att möta, och vi får ner dem på djupet hela tiden på Luleå. Så att det känns bra, och det är väldigt skönt, och det känns bra i hjärtat just nu. Norrlandstripp också. Ja, nu är det bara att njuta av det här ikväll och sen träna imorgon. Och sen sätter vi oss i buss upp till Sundsvall för att börja i Timrå på torsdag, sen Skellefteå på lördag.